Anno 1800. Herregud vad jag har spelat det här mycket. Alltså, det är inte riktigt ett sånt spel som man streamar. Det är inte ett sånt spel som jag tror fungerar så där jättebra att titta på YouTube. Utan det är helt enkelt ett sånt där spel där man har startat en by och så helt plötsligt har det gått 3 timmar. Det är ungefär den vi kör på. Men jag tänkte starta en ny sandbox här. Vi ska köra Less Guidance, för det är så jag föredrar det. Vi ska väl vara den här lilla spelvinkeln. Han ska ha... Jag tycker inte riktigt om ikonerna här. Ikonerna här går inte riktigt att fixa i ordning på ett ordentligt sätt. Men vi prövar. Vi kör väl en blå grip. Och vi döper honom till Herr Hatt, helt enkelt. Varför jag döper honom till Herr Hatt, det spelar egentligen ingen roll. Vi kör normal, därför att jag tänker inte börja med att bråka med de inställningarna riktigt ännu. Utan vi kör helt enkelt på. Och tanken är nu att vi ska utveckla vår lilla ö och se till att den blir så bra som möjligt. Kommer vi att lyckas med detta? Det återstår att se. Så, här har vi då vår hamn. Här har vi då ett fartyg som är lastat med bomber, granater och kanoner. Det här fartyget ska vi så fort som möjligt skicka ut på spaning. Anledningen till att vi ska skicka ut det på spaning är för att det... En del av spelet handlar nämligen om att man ska ta över olika öar och därmed bygga saker på dem. Jag tänker av den anledningen bygga... Så, då har vi här en faktiskt rätt bra sträcka land som också ligger nära clay deposits. De ligger också nära oil springs och... ja, de ligger helt enkelt nära... En hel del bra saker. Jag brukar gilla att förlägga mina bondesamhällen inåt land. Så att vi kan fixa... Anno fungerar nämligen så här att man har... Nu har jag fuckat upp. Vi ska demolisha lite saker här. Därför att jag glömde bort en sak. Det absolut första vi ska planera ner är nämligen ett marketplace. Utan ett marketplace kommer de bli skitsura på mig. Och det med all rätt skulle jag väl vilja säga. Alltså ett marketplace är rätt... det finns ett stort behov av det i den här sortens ekonomi. Nu har vi just nu hittat en allierad här. Vi har en unsettled island här. Vi ska se om vi inte kan dirigera in vårt flaggskepp för att bygga en trading post. Beryl, hon som har den här ön, tycker inte om det och jag kan förstå det. Det är nämligen så att vi kommer inte expandera på den där ön riktigt än, utan tanken är att vi ska expandera lite sida vid sida. Så då sätter vi ner en... Här har vi jättemycket träd. Så vi sätter ner 2 stycken sådana som får fixa lite träd. Sen skulle vi egentligen behöva small warehouse. Men för just nu finns det inte riktigt någonstans att föra de här sakerna. Och tja, det är faktiskt ett problem. Jag ska se om det finns något... Nej, det finns inget trä kvar ombord på fartyget. Men vi kan börja med att bygga ut samhället här. Det här samhället kommer vara betydligt mindre. Det kommer i princip vara self-contained. Men tanken är ändå att det ska finnas en hel del hus här. Så, nu ser vi till att husen byggs. Här ser ni då blueprints. Det innebär att jag har placerat ut dem, men jag har inte resurserna till dem.
Det tycker jag är en av Annos bättre detaljer faktiskt. Därför att vad det gör i praktiken är att se till att du kan placera ut någonting och reservera en plats utan problem. Som ni ser här så har jag placerat ner massor av trä här. Och det är av anledningen av att jag avser att den här ön ska bli mitt främsta bondesamhälle. Det vill säga att den ön ska sedan leverera material till den andra ön. Det här är väldigt ambitiöst. Jag har inte spelat Anno så här aggressivt på ett tag. Och vi behöver ett warehouse. Och det innebär dessvärre att vi kommer behöva riva två hus. Tills dess att vi kan fixa ett warehouse. Vi behöver också flytta de här så att de får den yield de behöver för att vara 100% effektiva. Så, den där andra behövde vi inte flytta. Så, då kan vi börja med att skynda på saker och ting. Det här behöver nämligen inte ta... Annars kommer det här ta ett tag. Och vi kan lika gärna se till att det går så fort som möjligt. Här är ortsamenten. Jag vet inte hur man... Vi kallar det här bondestad helt enkelt. För det blir det enklaste. Så har vi också slut på resurser. Och vi har inte något warehouse, vilket som vi redan etablerat är ett problem. Vi behöver dessutom mer än ett warehouse, därför att alla de här delarna är inte inom räckhåll, men just den saken behöver vi inte bry oss om riktigt ännu. Vad vi dock ska göra är att se till att vi har typ en hel jävla timmergata här. Bondestad har nu inte riktigt tillräckligt mycket arbetskraft. Vi har expanderat på tok för snabbt. Men den saken förväntar jag mig kunna fixa snart. Vi kallar den andra ön för Storstad. Helt enkelt. Som sagt, det här är inte det mest optimala sättet att spela Anno på. Utan jag försöker göra en... faktiskt en väldigt aggressiv expansion här. No warehouse in range. Och det är på grund av att... Så, nu borde det finnas ett warehouse in range för dem. Infrastruktur och hur man placerar vägar är alltid viktigt i den här sortens spel. Och Anno är inte ett undantag på den punkten. Så nu håller de på att leverera material där. De är content, vilket faktiskt är rätt bra. Vi ska se till att de har lite mer av det de behöver snart nog. Den här staden har vuxit något så enormt. Så vi ska se till att... Vi ska se till att bondestad faktiskt bygger... fler bostäder. Och eftersom bondestad verkar ha tillräckligt mycket så ska vi också expandera hamnen här. Ja, vi hade inte tillräckligt mycket free coast där. Jag ska se om vi har... A new milestone. Så, då ska vi se till att vi dessutom har en väg som förbinder fiskerierna med resten. Och sen så ska vi placera ner ett small warehouse här. Bondestad behöver fortfarande mer folk som arbetar.
Så, då bygger vi ut bondestad. Bondestad verkar inte vara speciellt glada därför att de saknar kläder, men snart kommer de bli glada för att de har fisk. Det är i alla fall planen. En sak vi kan göra, det är faktiskt att vi minskar deras kvota med 10%. Det här är ett... Har man tillräckligt bra produktion så spelar inte kvotorna speciellt mycket roll. Och man får happiness i gengäld. Och man behöver inte sänka speciellt mycket. 10% spelar inte sådär jättemycket roll i slutändan i alla fall. Så storstad håller just nu på och utvecklar sig. Vi ska se om... Ja. Den här delen kommer vi antagligen behöva ha för militära ändamål. Så vi ska se till att fiskhamnen... En sak som är viktig att komma ihåg i Anno, som det tog mig ett tag att lära mig faktiskt, det är att saker behöver, så länge de är på samma ö, så kommer resurserna föras automatiskt via warehouses. Det är alltså inte så att vissa saker måste vara nära varandra. Och den saken har gjort att spelet inte är speciellt frustrerande. Dock så behöver vi bygga ut här därför att vi ska se till så att det finns tillräckligt mycket workers på ön. You reached a new milestone. Ser vi dessutom till att kan bygga en liten stor gata där också. Nu ser det här kanske inte så propert ut, men det är smällar vi får ta. Samma sak där, vi kan justera ner produktionen av fisk. Så kan vi se hur saker går i bondestad. Bondestad är fortfarande inte speciellt glada. No space left here. Finns tydligen arbetslöshet. Yes, här har vi en av de lite roligare mekanikerna. Här har vi en fin... Vi kan faktiskt justera tidningen här. Vi kan trycka på edit och så sen ska vi byta ut vissa artiklar. Det ska vi dock inte göra. Jag har hittills något av en policy att inte göra det. Vi ska se till att det finns en brandkår där. Vi ska se till att det finns en brandkår i storstad också. Sådär. Och att brandkåren har tillgång till... Sådär. Farmers är inte content. Men vi ska se till att bäva vita lamm. Och se till att de får lite kläder. Fields might help. We're taking every care. Jag tror att vi helt enkelt gör om det här. Och placera ut dem på det viset istället. Det blir helt enkelt bättre på det viset. Fabrik där, eller en sygrej som ser till att... Och sen ska vi se till att det finns ett warehouse där också. Kan vi också placera ner en pub här någonstans. Den kan faktiskt få ligga där så att den... Eller nej, jag tror faktiskt att den får ligga där. Vi flyttar på den. Och då borde storstad bli lite gladare i alla fall.
Samma sak med här vi bygger en pub. I know you're busy, but I've a favor to ask. I got something perplexing needs setting straight. Okej, det finns ett gäng med hundar som springer omkring och tydligen skapar problem. Så vårt uppdrag är att hitta dem och ta en titt på... Där har vi... You have to try this, fresh milk. Trevligt. Yes, vi har just nu full output source, det vill säga... Vi producerar på tok för mycket. Ah, det där var fel. Det där skulle inte vara sheepbold, utan det skulle vara... Knitters. Problemet är bara det att de byggnaderna var lite större än vad jag hade väntat mig. Så, då har vi dem. Kan vi sätta ner lite äppelträd här så att det ska se snyggare ut. We need something first. Här kan vi se vad vi har. Vi har väldigt mycket trä, vi har väldigt mycket timmer, vi har väldigt mycket fisk, vi har ingen potatis, ingen snaps, inget, eller en hel del wool, och vi har börjat nu få in kläder. Så fort vi har fått in kläder så kan vi börja uppgradera hus, och det är bra. Faktum är att jag ska förbereda ett marketplace här nere redan nu för hus som ska bli worker districts. Så, jag tror faktiskt att vi kör demolish på de här husen tills vidare. Så, och så, mycket bättre. Som sagt, just de här husen byggs avskilda. Avskilt för att de är avsedda att bli worker houses. Så, då ska vi se vart... Jo då, där hade vi en brand, men jag har för mig att de här stället fick en brandkår. Så brandkåren håller just nu på och nedkämpar lågorna. Mycket bra! Får se vad vi kan placera ner. Vi kan placera en snapsfabrik där så länge. Tillsammans med lite äppelträd så att det ser fint och snyggt ut. Dock ingen snaps utan potatis. Så vi ser till att bygga några potatisfarmar. Så ser vi till att vi har folk som kan odla lite potatis där. Vi börjar på så vis. A farm with no fields. Så, då producerar vi potatis åt vårt snapsbryggeri där. Då ska vi se till att samma sak sker i bondestad. Problemet med är att vi har egentligen ingen sheep farm här heller. Så vi ska väl se till att... Ja, vad har du att ljuga om då? Nu så kan vi
ändra här som distraction, hypnosis och consumerism och austerity. Liksom vi behöver visserligen lite uppgraderingar för att fixa det. Men vi ska ändå köra... No changes. Nice day for it. There's a rat in your laundry. Så, och så ser vi till att ha ett small warehouse här borta. Och så ser vi till att två fabriker som kan producera kläder ligger där. Flagship ready for orders. Vi ska genast avsegla med vårt flaggskepp till vår gode granne här borta. Som vi behöver hålla oss någorlunda väl med. Jag förväntar mig inte att det ska utbryta ett krig över någonting som har hänt hittills. Men det skadar aldrig att hålla sig väl med sina grannar. Game save. Då har vi säkrat snapstillförseln där. Ska vi se om... Tydligen så finns det minor där borta som de vill att vi ska åka och ta en titt på. Det kan vi väl göra. Willy Wibblesock, self-made man, no shame in it. Wibbly, if you like. How it'll be in the fairy tales. Sales! Okej, vi har plockat upp antalet... Vi har plockat upp minor och sticker tillbaka till vederbörande. Nu behöver vi mer boenden här. Samma sak som i Stockholms bostadsmarknad. Alltid fler hyresrätter, så att speak. I heard a whisper you took it. Oh, my little lucky charm. Så, nu är hon i alla fall betydligt på... Heshua Princess Qing. My father and mother sent me as an ambassador. Workforce shortage. Ship ready for orders. Jag tror att vi ska fortsätta att avspana området. Och så ska vi se om det här området är klart att uppgradera till workers. Det är det. Bra. Då ska vi skaffa lite workers. Vilket är nästa... A new milestone. Del. Workers har helt andra behov än farmers, vilket är varför jag har valt att förlägga dem lite längre bort helt enkelt. A new milestone. Som sagt, Port Town. Då ska vi skaffa oss en clay deposit, därför att vi kommer behöva workers som kan mina den leran. Japp, yep, det kommer jag få också. Tills ni stupar! Nej. Vi kommer vara lite snällare än så. Och så kan vi lika gärna se till att Brick Factories ligger i närheten där. Och så kan brandkåren, eftersom jag misstänker att det ni sysslar med är brandfarligt som bara fan. Kan vi fixa en väg som går lite som en brandgata här? Titta! Jag sa ju det! Brandfara! Tog fan inte länge!
Fire station har blivit byggd och vi får hoppas att brandkåren helt enkelt hinner i tid. Fram tills dess att de får korv så kommer de här workers inte vara speciellt glada. Jag antar att ni vet vid det här laget hur korv görs, så vi ska se till att våra farmers får receptet till korv. Spoiler alert, det receptet innehåller grisar. Fun fact, man gör också tvål på grisar i det här spelet. Men i alla fall, eftersom det är en farmers grej, så ser vi till att placera de farmarna i närheten av där arbetskraften för farmers finns. Det är dock en möjlighet att vi kommer behöva... fan också. Left ruins behind, det är aldrig bra. Vi ser också till att bygga lite fler bostäder här borta. Vi ska försöka att uppgradera här. Promotion not possible. Vi har putt lite för lite fisk, lite för lite kläder. Vi börjar också få rätt illa om pengar, vilket faktiskt är inte så där jätteoptimalt om jag får säga det så. Av den anledningen ska vi se till att vi börjar ner till 40. Så börjar vi sälja fisk, timmer och ner till 30 säljer vi snaps. Och ner till 25 säljer vi kläder. Timmer kan vi sälja ner till 30. Jag ska bara kolla så att det reflekteras i båda våra hamnar. Säljer timmen ner till 30. Fisk ner till 35 kan vi sätta där. Och kläder ner till 50. Eller till 40 säger vi väl. Så ska vi se till att fortsätta titta runt här. Tanken är nu att vi ska fixa lite handelspartners nu som faktiskt kan köpa det vi har sagt upp satt till salu. Vi får hoppas på att vi inte snubblar över några pirater heller, men tanken är att vi ska försöka hitta två av de lite mer neutrala handelsstationerna. I'm confident it's ready to go. Impeccable timing as always. It's important to be true to oneself. I too hope to publish truths I can be proud of. Princess King verkar i alla fall imponerad. Du får sätta kursen dit istället så. Storstad behöver i och för sig inte fler farmers riktigt just nu. Men vad vi kan bygga nu när vi har lite bricks är faktiskt fler hamnfaciliteter. Framförallt en depot. Ja, jag är mycket öppen för handel. Tack så mycket. Vi ska se till att bygga depots här i hamnen. Where did you say you come from?
Fördelen med depots är att det verkar... Där hade vi pirater. Fienden har kustbatterier där, så vi ska se till att hålla oss borta från dem. Piraträder händer emellanåt. Men de är faktiskt helt inte så där jättesvåra att hantera, utan det de brukar gå bra. Jag har i och för sig adopterat som ren strategi att helt enkelt blockera piratön. Jag tar närmaste ö eller närmaste öar och fraktar dit en massa kanoner och vapen och allting sånt, och sen så blockerar jag helt enkelt. Ja, nu så tror jag att de kan ha bestämt sig för att segla förbi. Ja, iron deposits, vi behöver fler workers för det. Men nu har ni i alla fall fått en liten glimt av hur anno 1800 funkar. Jag ska hoppa över till middag just nu, men jag hoppas att ni har fått en glimt av hur det funkar. Och jag vill bara säga att i talande stund så är spelet fortfarande i öppen beta och kan prövas via Uplay. Jag har för mig att den här öppna betan är tills imorgon. Så jag hoppas att ni hoppar in, prövar det och antingen gillar det eller så gillar ni det inte. Toodles.